Hanna, vart är vi? Ja, artikulera det där. Kom. Jag har inte nej, upp och ner. Vänta. Vi är inne på California Adventure nu och vi kör... Ja. Vi kör den här parken och sen går vi in på Disneyland. Men stänger vi för 5 idag? Precis, så att vi får allt det här gjort. Men Hanna, hur känns det? Alltså jag fangirlar så mycket. Alltså, kolla bara på allting är designat. Blir du inte helt exalterad? Jag vill lägga energi och tid om man ser på det här. Jag blir så galen. Så nu ska vi gå mot House of Terror och så ska vi köra den. Och sen ska vi se vad resten av dagen har. Erbjuda mig. Kolla. Det är ju så fint. Så att om jag har fattat det här rätt, så ska hela den här delen av parken vara inspirerad av hur Los Angeles såg ut när Walt Disney kom hit. Yep. Och det är ju så coolt. Men här på musiken. Ja. Hej, vet du vart vi ska då, gumman? Okej, nu börjar vi här. Du börjar med den där. Kolla! Wait for me, I'm sorry. Oh no, no problem, no problem. Anna, vad hände? Ja. Jag glömde simkortet i kameran. Ja. Kul! Ska nu kommer inte jag kunna ta något bra kort här. Alltså fattar ni att hon tömde kameran igår för att kunna ta med en av kort här och så glömde hon sin kortet. Alltså det är så typiskt Hanna. Jag förstår inte. Men det är lugnt, vi löser det. Kolla här har vi Hollywood Boulevard. Åh vad coolt. Ditåt ska vi sen. Men nu ska jag ta kort på henne så hon blir glad. Nu har vi åkt Tower of Terror. Ah! Vad tyckte du? Vad kul! Alltså det var, jag gillar inte fall men den var fan okej. Okay. Är det hit vi ska? Va? Är det dit vi ska? Nej. Eller? Jo. Nej, där är Cars Land. Nej. Vi har sett Musse. Här är Bugs Land. Men det är inget kul där. Vi har sett Musse. För att det bara är för många. Det är från 4 till 6. Ja, jag vet inte. Får jag inte gå där med? Whatever. Vi har sett Musse och Långben. En pirat. Jack och piraterna! Har inte du sett det? Nej. Han är ju så här. Jag har aldrig sett det. Jack och piraterna är jättebra. Jag och tvillingarna brukar kolla på det. Och Anton. Nu går vi till mina tvillingar. Carsland! Kommer de att show en horseland? Kolla, det ser ut som det, kolla! Åh, det är exakt likadant! Åh, jag måste kolla. Fan vad coolt. Utom man ju... Åh, kolla, Radiator Springs! Du måste ställa det där under så jag tar en kort här. Vem var det där? Lizzie McQueen! Blev du lite glad kanske? Kolla vad vi är! Staden. Oj. Vad heter staden? Nej, alltså det är så kul. Cozycone. Där är han, Blixten McQueen. Cozycone. Here it is. Radiator Springs. Och där är the dining. Oh. Det är så coolt, det orkar inte. Vroom. Den där åkte vi precis, Hanna. Den åkte vi. Gillade du den? Ja, det var jävla lång kö och jag tycker att man har sämst system. Alltså, det var faktiskt ingen vidare. Det var verkligen inte det. Det här ska alltså vara som i Grand Canyon typ. Där kommer de. Brum! Nu ska vi ta oss vidare mot Pacific. Ja. Nu är vi, ja, Pacific. Så nu lämnar vi bilar. Och vi går mot... Jag vet, ja men typ. Jag vet inte, det skulle ju vara Ariel det här, men hon är ju nedstängd. Why don't I check that out and I'll meet you guys over. Här skulle man ha djursamman ikväll, men de har nog inte det. Nej, var det Bound Trees? Nej, jag såg glass här, men så måste man vara nära. Kolla, där kan man få sig för sin karaktär. Nej, vad kul. Det gör oss så. Här är en affär, jag kan kolla här. Men
här är hennes gamla hatt. Kolla skorna, Hanna. I like it. Oh, nej, de tycker jag nog inte om faktiskt. En mimidocka. Jag filmar ju, men det var. Ta en screenshot på den. Kolla här då. Jag ingen vad det är, men fan. Kul! Åh, oh, jävlar! Hanna, du kan inte svära. Wow, den kan ju slå ner folk. Kolla den väskan ni satt. Woho! Captain America. Gillar jag honom? Nej. Nej. Fy. Blä. Nej, det gör jag inte heller. Han är inte död. Nej, det gör ni. Vi ska åka Monster Inc. Nu dissar jag Spiderman. Han tycker det är jättelöst. Han börjar. Här står det. Vi har köpt. Han har en jättestor rumpa. Spiderman. Oj, för mycket chips och pizza kanske. Vi har fixat öron. Vi har nya öron. Alltså det går ju ens sen, så vi kommer tillbaka till det. 4.30. Då måste vi kanske vara en halvtimme. Fast 4.30 går paraden. Vi går in här. Ja, jag tror det. Ja. Welcome, come on in. Thank you. Happy birthday. Ja, grattis. Nu ska vi åka någon Monsters Inc-grej. Han har röda öron. Jag har lila öron. För att jag känner att... Jag bryr mig inte. Ja. About. It says right here that you're gonna be the next big thing. Gosh, really? Yeah. Oh, not sure what me. Slow. Wait a minute, fellas. He just stepped off the trolley. How do we know he's got what it takes to be the cat's meow? Well, there's only one way to find out. Show us what you got, Mick. Oh, yeah. Come on, yeah, we want to hear you say. Oh, me? Yeah. Gee, fellas. I don't know. Oh, come on, all these folks want to see, right, folks? Yeah. You want to see? You want to see? Come on. Well, all right, here it goes. It don't matter if you're rich or broke. It don't matter if you've given up hope. All you need is a little drive to make your dreams begin to come alive. Everybody's got their ideas. And me, I've got mine too. So I took out my suitcase and packed in my dream, and now it's time to follow through. Alltså hörni, det var så coolt. Hanna, vad har vi gjort? Vi åkte på Soaring Around the World. Alltså det var så coolt. Vi, alltså, oj, Hanna hade sett att... Det game de gör att du sitter i som en hängande grej. Och sen har de en stor skärm.
Och sen använder de så här vinklingar på stolarna. Så det känns som att du faktiskt flyger. Alltså det känns som att det är på riktigt. Alltså det var så det coolt. Och alltså jag sa det till Lina, det är exakt så alla kan känna på Universal. Så även då har de inte ens någon tema på det. Alltså det, det var är som du är med alltså, i världen. Alltså jag gillade det där, för jag bara, wow, världen är underbar! Det var så det var en scen, man kom flera av ett vattenfall. Det var, bara, så, det var så coolt. Alltså det var hands down, fan det coolaste jag varit med om. Och alltså jag kände bara sån jäkla lust att leva. Ja, fan ja, världen är rätt bra. Det är rätt bra, jag behöver inte typ vara deppig. Nej, vad glad jag blev. Och nu, sen när jag kom till Paris. Och, den är inte så fin. Nej, jag vet. Så var det glittra och sen så kommer i slutet kommer inflyende över Disneyland så är raketerna. Det tänkte jag om. Ja. Åh, vad glad jag blev. Okay. Men nu, vi har gillat att de börjar med såhär Mount Everest. Nej, det var nej, det var Matterhorn. Jag vet inte vad det är så. Matterhorn. Nej, det var coolt. Men nu ska vi gå in på Disneyland. Som inte har varit på än. Vi är bara, nej men vi kör på den här. Den här kommer stänga. Ja. Eller? Nej, klockan. Men nu kan vi utforska resten av den. Jag är nöjd med det vi gjorde här. Jag tycker det var kul. Jag tycker det är en jättefin park. Men jag vill, nu vill jag gå till barnlandet. Nu ska jag vara prinsessa och ingen kan stoppa mig. Och nu får vi ett handstamp. Det är ni. Fan vad coolt. Ja, eller... Fire department. Wow. Du är inne. Va? Du är inne. Jag ska hitta någonstans att käka. Det är så olikt Disneyland i Paris, men det är fortfarande lik, fattar ni? Men vi käkar först va? Där borta finns en fire department, kappa. En Disneyland fire department. Låt mig zooma in. Jag ska bara gå över vägen här. Kolla, en stor pumpa. Men kolla där borta. Superpumpa. Och här. Här har vi Main Street, Hanna. Välkommen. Här kommer paradmaskinen. Och där är slottet. Vi måste ner till slottet. Okej. Så här på sidan finns all shopping. Och Main Street ska ju se ut som en typical amerikansk stad, liksom. Ja. Där är det. Alltså jag älskar slott. Jag verkligen älskar slott. Och Hanna ska ta kort men jag orkar verkligen inte. För jag vill bara gå och käka mat. Jag måste gå in i skuggan här borta. Men kolla vad fint det är. Jag älskar det. Vi ska in dit. Hej. Jag måste käka. Kolla på det. Hanna, den vill inte. Jag vet inte. Nej, det är någon. Han är ju kläder på sig för så här kortkläder, men... Hanna, vad väntar du på paraden? Har vi gjort någonting i den här grejen? Vi har gjort två grejer. Vi ligger så efter, vi måste börja dra igång. Way too high. Vi har inte hunnit med någonting. Hela Tomorrowland, vi har Mussusland, vi har... Ja, det är mycket vi inte har gjort än. Det är ganska stressande. Jag bara kan lätta det. Och jag tänker att det är en halvtimme på de stora. Kolla på stora. På de stora. Det är en, två, tre stycken. Det är en operatör. Alla de där är bara på Vi springer som fast där. Sen går vi dit.
Så gör vi så. Want a scrunchie? No, it's okay. Snart händer det. Kolla hur mycket folk det är. Jag har det. Lyssna. Exalterande! Okej, jag ska spara batteri. Thank you.
slottet. Här är Tendosa. Oj, bebis på rummet. I bet you. Va? Slottet. Det är sitt schema. Det är sitt schema. Okej. Nu undrar jag om alla samlas här för att det snart är slut eller för att de ska ha fyrverkeri för att vi har missförstått det. De kanske har missförstått det. Jag tror att de är pro-Disney. Mot den. 'Cause I am Jack. The Pumpkin King. This is Halloween, this is Halloween. Everybody make a scream. I am the one hiding under your bed. Okej, vi ska in i det här huset nu. Jag älskar det här. Hoppas som har Oogie Boogie. Oogie Boogie Man. Gud vad fint att klorera. There's something very wrong. Cause this might be the last time you hear the boom. Boogie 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 boogie. Jag gillar dem där som bara kidnapping Santa Claus 30 minuter. Nu är vi på väg ut härifrån. Kolla slottet. Det blir inte bra på bild och det suger, men kolla, där ser det jättefint ut. Filmen, varför kan jag inte ta kort på det så mycket? Alltså mina kort så ser man bara lilla fläck och så är det lite... Men hur svårt kan... Man vill ju ha den där! Det här är ju en jättefin liksom bild. Nu kommer vi gå in på Main Street. Det kommer lysa fint. Jag är hungrig. Jag är trött. Det är ändå fast jag är trött. Nu känner jag att jag ville vara kolla in. Jag är lite... Jag vill inte gå hem, mamma! Jag vill inte! Nu ska jag sätta mig här och gråta. Kanske låt mig stanna. Det hjälper så mycket. Jag låter fast mig själv i träden. Eller så gör jag som är på Ikea och gömmer sig. Vi gömmer oss i en soptunna. Då måste vi starta. Den tar de öppna lock och så vill vi bara, hej. Inget bra ställe kanske. Kolla vad fint det är. Varför kan jag inte fånga allt det här på bild? Varför kan vi inte få en sån här? Oj, det är... Oj, jävlar, jag brukar få ett kul. Vill du gå in där? Ja. Men vi går in. Vi går in.